Allt som kommer efter, jag slaktade mig. Från södra till norr, vi startar i samma form. Fuck all the bull, vi rör samma generation. Var du än bor, vi kollar på samma himmel. Samma sol från en annan vinkel. Vart vi än står, vi faller inte. Det här är vårt limen. Jag lever i den lilla hamnstaden söder. Lite tillita men stort i själen. Ja, här finns allt som jag behöver. Mångfald liv i alla möjliga färger. Här finns det gott om kärlekslov. Det blir över. Jag har